Jag märkte att i förra videon så var det ju ganska många raskhater som fick fjong. Och det var alldeles fuktiga i skruven. Och det var inte riktigt planen. För ni vet ju hur jag är. Jag hatar alla. Vare sig de är min fiendes fiende eller du vet min väns vän. If you're a piece of shit, you're no good in my book. Don't take any cue. Om du är min hatgrupp på internet, då är du en ganska dålig människa. Så idag tänkte jag göra någonting helt annorlunda. Kör 360 och berätta om hur jävla fantastisk jag ska. Oj, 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 oj. Nu går de loss där borta för Flashback. Oh, det är lugnt på jobbet nu äntligen. Oh, så jag sitter bara och röker och dricker kaffe. Vaknar. Klockan är skitliten. Jag kan berätta vad jag har gjort för mig. En av de bästa och viktigaste sakerna som har hänt mig i mitt liv. Jag är en kille som aldrig har blivit sedd för den jag är. Jag har blivit behandlad som en idiot. En ful, efterbliven och värdelös idiot hemma i mitt hem av mina nära och kära. Liksom. De har aldrig velat ge mig, du vet, att jag är den människan jag är ens en gång. Så jag har hela livet blivit nedtryckt och intalad att jag är skit. Hur mycket bra jag än gör så har liksom inte de flesta av mina vänner har inte kunnat liksom säga att jag är den jag är. För att de har varit fan vet jag, avundsjuka, svartsjuka och sånt här. Tjuriga för att tjejerna de vill ha mig eller någonting. Du vet, sån här larv. Min mamma har ju alltid trott och tänkt det värsta om mig som ung. Och ja, pratat om mig som att jag är den värdelösaste människan på planeten. Och det lilla ni har sett om mig har ju varit kanske inte toppen, men jag har levt ett helt liv innan det och gjort en jävla massa saker långt innan jag blev helt förstörd och satt och tryckte i lägenheten och inte tog mig därifrån. Det var ju liksom inte så mitt liv började. Även om inte så jävla många fattar det. Det är kanske stupid. Men jag har gjort mycket saker i mitt liv. Både bra och dåliga, coola, mindre coola. Men i regeln så har jag varit jävligt bra, schysst med folk. Med undantag givetvis. Men jag har varit en hjälte. Jag har tagit hand om människor. Räddat folk. Gjort bara bad as shit. Gjort allting som ingen gjorde för mig. Har jag satt stenhårt på. Ta hand om människor som ingen tog hand om mig. Jag har varit en storbror åt alla. För att ingen var en storbror åt mig. Jag har bara velat göra väl i en värld där ingen gör väl. Alla bara blåser varandra, pissar på varandra själv. Jag har aldrig och har sett till att vara precis tvärtom. Och jag har alltid varit en idol, både flick- och pojkidol. Alla jävla årskullar har idoliserat mig. Inte alla givetvis, men de under mig, förstår ni? Jag har alltid varit väldigt, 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 väldigt omtyckt och folk har sett upp till mig. Men liksom de jag haft runt omkring mig har alltid försökt få mig att tro att det inte är så. Framförallt min familj. Och också väldigt mycket människor som har valt att inte tycka om mig har
sett till att sprida väldigt mycket dåliga rykten om mig, smutskasta mitt namn och bara liksom allmänt förstöra för mig. Vuxna människor när jag var typ 12. Vuxna människor, 30, 35 år, 40 år gamla. Du vet, sprang runt och sa att jag är djävulen och världens farligaste kriminella knarkarunge. Och ingen borde någonsin låta mig och min bror komma in i deras hem. Såna grejer. You know, grown-ups. Yeah. Och min familj, de vuxna i min familj, när de hörde sånt, de bara, ah, yep. För att, you know. Måste ju tycka illa om barnet vi har valt som dåligt. Så om någon säger något dåligt om det, då måste det vara absolut sant. Vet ni vad Rask gjorde för mig? Han blev ju kär i mig som ung pojke. Och såg mig som, du vet, världens coolaste rockstjärna. I alla fall, det han gjorde med sina videos var att han lyfte mig och hyllade mig. För precis på alla sätt som jag vill bli sedd, liksom. Han såg min storhet precis så som jag, liksom, så som jag gjorde den. Det vad säger man? You know? All my deeds. Han, givetvis en, kanske en lätt överdrift, han är en great storyteller. Och ibland blir det överdrifter för att förhöja historien. Men också så måste man tänka att det var så han såg mig när han var ung. Så såg han mig som, du vet, fucking superhjälte blandat med en rockstjärna. Blandat med, vad vet jag, gud. Och han gjorde dunderbra videos om det. Där han pratar om vilken jävla, du vet, awesome hela människa jag är. Och så givetvis slängde in lite, du vet. Ja, det är dåliga såklart också, men också väldigt mån om att berätta om liksom hur snäll och mycket bättre jag var än de andra i knarklangarbranschen och så här. Och han målade upp mig som Robin Hood mer än Al Capone liksom. Och han fick mig framförallt att känna mig uppskattad för den jag är. Han fick mig att känna mig sedd. Han gav mig bekräftelse som gjorde att jag orkade fortsätta vara jag länge till efter det. Han såg till att tusentals, mängder, hundratusentals människor såg och trodde på vad han sa om mig och vem jag är. Vad jag gör för världen och varför jag är värd att se upp till. Och det, mina vänner, är en av de finaste gåvorna jag har fått i mitt liv någonsin. Det går inte att beskriva hur stort det är att en människa gör så för mig. För att det var så han såg mig. Och han ville visa det för världen, och han ville gör, liksom visar för mig. John ville att jag skulle förstå. För han har alltid vetat att jag har alltid varit en väldigt trasig människa med enormt mycket smärta inombords. Som trots det satsar väldigt mycket på att vara glad och snäll och ta hand om människor och bara vara en skön människa så mycket jag bara kan. Ja, jag kan säga att hans jävla blåögda dunderkärlek till mig höll mig ovanför vattenytan när det var som tuffast. No doubt. Han gjorde mig till den hjälten jag var, du vet, så att folk såg det. Det är fan stort. Och för jävla fint. Det var på den tiden innan liksom hela allt brakade loss och storhetsvansinnet
knakade loss blandat med alla störda jävla hatar som hade mycket saker som blev fel, som också ledde till fler fel från han och andra. Och så har det bara varit en jävla kamp som bara blev värre, värre, värre. Och det var sorgligt att se faktiskt. Jävligt sorgligt. Jag tyckte han var så jävla bra när han pratade om andra. När han pratade om saker som har hänt. Men han står ut heller. Svima på det. Tycker också att han svima på intervjua. Faktiskt. Riktigt bra på... Jag har sagt det till honom förr. När vi var polare att han borde intervjua folk. Han är fucking great, right? Så nu kommer jag ihåg videorna med oss. Med han. Hur bra han är på... Yes and, som det heter i komikervärlden. Vad heter det? Improvisation. Så jag säger någonting helt fucking retarded. Eller, du vet, out there. Han bara hakar på och fattar exakt vad jag håller på med ungefär. Och du vet, vad spelar med, säger ja och yes and, yes and. Spelar bara med. Inga jävla avbryt. Och bara, vadå? Vad menar du med det? Eller liksom säga emot eller försöka stjäla storhet. Väldigt många människor vill alltid vara hjälten i alla diskussioner, i alla situationer, alltid, vart man än är. Så då om sig, jag till exempel sitter och säger någonting skitroligt eller berättar en historia, då ska alltid någon hoppa in och ta över historien och förstöra den. Rask är svinbra på att fatta hur man driver vidare den, hur man fångar upp den och uppmuntrar mig till att bli mer rolig. Det är han skitbra på. Och sen uppskattar han ju min humor också och mig. Så, att... så ja, det hade kunnat varit bra. Hade det. Men det är, så, det är inte lätt det där med... mentala sjukdomar. Supersvårt är det. Och det går inte riktigt att tro för hur sorgligt det än är. Och hur du vet. Man kan bara skylla ifrån. Det är inte så jag menar. Jag menar bara att det är hjärnskador som inte bara går att skaka loss av. När ett ego är så pass skört och förvirrat så går det inte bara att tala till rätta med sansade sånt, ja. Det är man. Anno. Svårt det. Jag var, han fick mig att orka mycket. Han gjorde mig liksom till, han gjorde mig känd som världens coolaste. Det är väl fan en fin gåva om något. Så roligt. Apropå det. När jag upptäckte att de videorna om mig och med mig inte finns kvar längre. Jag typ i vintras. Så satt jag och fick för mig att jag skulle försöka mig på att hitta någon som hittar kärleken. Så jag har ett Badoo-konto som jag startade upp. Och så satt jag och swipade liksom. Kommer inte ihåg. I alla fall. Jag får kontakt med en tjej, en kvinna. 35 år gammal. Kanske den vackraste människan någonsin har sett. Var helt verkligen helt perfekt. Gud vad fin hon var. Hon är lite funny. Alltså verkligen, hennes ansiktsdrag var fucking magic. Jag bara, dude. Så om man tänker sig Jims drömtjej, exakt så såg hon ut. Verkligen, som en jävla fotomodell. Perfect. I alla fall, vi fick en väldigt bra connection. Och det bara flöt av sig själv, vi bara snackade dagligen. Flera gånger om dagen. I typ flera veckor. Och...
Jag hade varit så dum så jag hade skrivit att jag har en YouTube-kanal på min Palo. Och just då så hade jag bara släppt några jävla depp-videos om hur jävla uppgiven jag är och tråkigt allting är. Ja, kanske inte. Alltså du vet, när man tittar på det ser man också, ah, den här killen, tur att är ganska trasig och bor hemma hos sin mamma och är fucking 40. Det är inte superlockande för de flesta vuxna människor med någon form av liv. Som är liksom relativt friska också. Men, men i alla fall, vi klickade, hon gillade mig, jag gillade henne. Och så bara, jag kommer inte ihåg hur det var, men jag vill, ja just det, jag började känna mig osäker. För att, ja. För att hon tittar på min YouTube-kanal och jag ville inte att hon skulle tycka illa om mig bara för att, du vet. Jag ville få henne att förstå min storhet, min potential och att om jag bara, du vet, får en chans så lovar jag, du vet, att bli så bra som vi vill att jag ska vara. För det kan jag bli om jag har en grym brud. No doubt. Det är exakt den motivationen jag behöver. Men skitsamma. Så jag bara, ah, men hör, jag är fan kändis liksom. Så bara, jag är svinkänd som, du vet, världens coolaste gangster. Sen en jättestor YouTuber har gjort videos som är. Hon bara, va? Ja, de vill jag se. Alltså, finns de inte kvar? Jag bara, så jag bara sitter och skryter om hur jävla cool jag är. Och att det finns videos om mig, men de finns inte på YouTube längre. Jag såg ut som ett jävla mongo. Alltså hon bara, det är inte så jävla coolt när man sitter och pratar själv om hur jävla tuff man är. Och hur mycket bättre man är på bara en knarkare än andra. Just så var det. Hon var lite orolig för att jag var en gammal knarkare. Och för hon har varit orolig som förut och det slutade aldrig bra. Och det förstår jag ju. För det, så är det ju. Jag bara, men jag lovar att jag är inte som andra. Kolla på de här videorna som kända YouTuber Rask har gjort. Så fanns de inte kvar. Så såg jag utom ett CP. Jag måste ha sett så jävla osäker och tunt ut. Ah, ja, lika bra. Jag var inte redo för några förhållanden ändå. Var jag inte. Framförallt inte med henne. Som är mer än, vad ska man säga? Fungerar nu. Har ett fungerande liv. En sån människa behöver inte en sån människa som jag i sitt liv för att må bättre. Det skulle leda till tvärtom. Ja. Så det är en flashback. Har jag skrivit för mig, era jävlar. Kan ni sitta och vara sur över det? Så nog fan, han har gjort bra saker för mig. Han har absolut, han har försökt få med mig på grejer och du vet, han har ringt mig väldigt mycket, han har mässat mycket, du vet, innan han blev kändis, om man måste säga, när jag har kämpat och så. Han har absolut varit en bra vän och han var en annorlunda kille förut. Social media och hela YouTube-världen kind of broke him, I think. Ihop med givetvis allt annat då, med den där pappan. Sådär. Men nog fan har han varit en kompis. Det har han verkligen. Och jag glömmer inte det liksom. Men man måste kunna separera när man är vuxen. Hur mycket fint än finns hos en människa så måste man fortfarande komma ihåg det man har sett som inte är fint. Och när jag väl har sett under masken så är det väldigt svårt för mig att ose det. När det är lite för vidigt. En del, ganska mycket grejer är oförlåtliga tycker jag. Tycker jag, alla tycker det, bara att det är ingen som lever efter det. Men, ja. Och hela min kanal har ju gått ut på att
prata om min kamp emot psykopater, narcissister, sociopater. Nu måste jag dra en kommentar, hej.